Ni vet när ni vaknar. Du vet när du vaknar på morgonen och känner att det bara kommer vara en riktigt dålig dag. Du är inte sjuk eller någonting. Du bara känner att det kommer vara en riktigt dålig dag. Jag tror det var det här förbannade missödet i förra videon när jag skulle få åka till Thailand. Hon hypade och sa att jag skulle få åka till Thailand och så hamnade vi i Kalmar och sen så hamnade vi ingenstans. Klara, vad fan är det här? Du lovar mig Thailand! Det är mer snö här! Jag blev bara besviken tror jag. Nu är det till och med dåligt ljus också. Alltså, jag blev ju så besviken i förra videon när jag inte kunde åka till Thailand. Så jag är ju fin på SIV, men jag funderar på att ringa någon och fråga om någon vill åka utomlands med mig. Jag åkte till Arlanda. Tja, vän. Tja. Du, jag sitter på Arlanda. Ja, jo. Nej, jag vet inte. Jag tänkte fråga, vad gör du? Hej pappa, vad gör du? Nej, okej. Okay. Ja, vi hörs nästa vecka. Bra, hej. Ja, just det. Ja. Hej Kerstin, hej. Du, det är Hampus Hedström här. Jag gick i din klass i tvåan. Inte? Du har gått i pension. Hej Kristina, vad gör du? Du har inte lust att komma till Arlanda? Ja, nu typ. Fy fan vad schysst det är. Jag vill utomlands. Ja, men vart ska vi ens? Ja, men jag vet inte. Vart vill du? Men jag vet inte. Thailand? Jag vill jättegärna till Thailand. Men vad finns det där? Men jag vet inte. Sol, bad, människor. Många människor. Kom igen, snälla, ja, snälla. Ja, okej då. Är du seriös? Vi åker. Ja. Fy fan vad grym det är. Ja, visst. Men inte gladare. Okej, ja. Bra. Ja, du bjuder på biljett, va? Jag bjuder. Ja, du bjuder. Vad fan? Vad är det du har med dig, Kristina? Jag har med och stödstrumpor. Du har stödstrumpor seriöst? Varför fel på det? Ja, men det är ju 70 plus som har det. Jag fick det utskrivet av läkaren. Han sa det är nog bra om du använder stödstrumpor. Men vadå, har du ådra ben? Eller vad är felet? Nej, men det är i förebyggande syfte. För blodpump? Du skrattar bäst som skrattar sist. Jag sitter där med skitfräscha ben. Jag Filip och Fredrik använder inte stödstrumpor. Aldrig att de använder stödstrumpor. Det gör de ju bara för att de typ är sponsrade av stödstrumpor AB. Nej, i sådana fall. Fredrik säger att jag har insett att filma inte det här. Fredrik har sagt att jag har insett att det hjälper. På grund av stödrisken samt för er. Stödrisken av stödstrumpor. Är du rädd? Har du stödstrumporna på? Vad gjorde du precis? Vi är framme i Thailand. Alltså, vi kom hit. Jag är verkligen här. Ja, vi vill ta regn. Vi är fucking framme. Jag fick äntligen komma till Thailand. Tack. Alltså, tack så jäkla mycket. Det här är... Visst är det nice? Det är väldigt varmt. Jag svettas. Ja, det gör jag. Det är jättevarmt. Jag glömde min absolut torr hemma. Absolut torr. Jaha, ja, men vi köper väl någon här. Det blir skitkul det här ju. Kolla, det är fullt med mat. Det är på apoteket i Sverige. Ja, ja, men vi är hemma, alltså, vi är i Thailand nu. Var glad nu. Det här är kul. Vi är i Bangkok, världens varmaste huvudstad. Vad vill du äta? Alltså, jag såg ett IKEA på väg från flygplatsen. Ska vi käka IKEA-köttbullar? Kolla här. De har stånd överallt här med typ men jag har thai inte och... sagt att det behöver vara köttbullar. Det kan ju också vara fiskpinnar. Fy fan, så vad tråkigt det är. Det finns ju aldrig... Hela Thailands mat är på gatan framför oss här nu. Och McDonald's? McDonald's. Och fuck it, fuck it. Jag håller på att googla efter Madame Tussauds. Madame Tussauds? Alltså du fattar hur tråkig du är va? Kolla, vi kan åka en tuk-tuk istället för taxi. En tuk-tuk. Alltså jag föredrar taxi Stockholm. Vi kör en tuk-tuk. Jag föredrar taxi Stockholm. Tuk-tuk. Visst är det kul? Visst är det kul? Ja. Visst är det kul, Hampus? Ja, det hade vi gjort med taxi också. Det här är ju mycket roligare. Det är luftigt och varmare och sol. Nej, okej. Okay. För i helvete, vi är på andra sidan jorden. Vill du checka donken? Tror du det är någon skillnad här? Jag tror de har mer kryddor i sina hamburgare här. Mer krydd... Vadå typ? Sötsur sås? Kristina, jag köpte en t-shirt till dig. Tuk-tuk. Tuk-tuk. Varsågod.
Du ser verkligen glad ut. Jo, men det var jättesnällt. Ta på den. Nej. Ta på den. Nej, det... Ta på den. Kul t-shirt. Lite kul. Du kunde ha fått det här. Det var faktiskt lite roligt. Här är rummet jag köpte i alla fall. Ja, du köpt ett helt... Ja, men köpt och köpt. Alltså, hotellrummet vi lånar. Vad tycks? Vad tycks? Kom in. Stäng. Alltså, förlåt, jag kan inte vara här. Jag kan inte vara här. Jag kan inte vara i ett rum som har vita lakan. Men du har inte sen sett hela rummet. Det är alltså ganska... det är jätteäckligt, förlåt. Det är jätteäckligt. Alltså förlåt, det är bara för mycket. Vart ska du? Vart ska du, Kristina? Vart ska du? Vad gör man i Thailand? Fan, Kristina! Ja, då får man vara i Bangkok själv. Men alltså hon kommer nog tillbaka. Jag hamnar på någon gammal marknad, typ hipster bar ställe, jag vet inte. Varför inte? Jag ska se om jag hittar någon mer. Jag känner mig jävligt misplaced här, men ja. Inget dåligt avslut på en vlogg faktiskt, det är en fin utsikt. Tack, ensam dock. Men tack för att ni kollade. Ha det bra.